Ja men hejsan hejsan, mycket varmt välkomna ska ni vara till TV Ekvall som nu är tillbaka när det börjar närma sig lite landslagsrace. Minst sagt, Sverige möter alltså Norge i Oslo där jag befinner mig här på måndag imorgon. Och sen är det U21-landskamp mot Danmark, det är EM kvar mot Montenegro och därefter U21-EM dit jag åker till Tjeckien den 15 juni och hela träningarna dessförinnan. Så nu öser vi på full fart framåt helt enkelt. Ja, den här matchen, A-landskampen mot Norge i Oslo, är ju väldigt underlig på flera olika sätt. Jag tror inte vi har haft en tunnare och skörare landslagstrupp sedan 1982. Då Sverige faktiskt mötte Östtyskland, tror det var, i Halmstad samma kväll som IFK Göteborg spelade UEFA Cup final mot Hamburg Sportverein på Ullevi, på Nya Ullevi den gången. Det är inte riktigt samma krock nu, men det är ju förstås oerhört olyckligt att allsvenskan och den svenska fotbollen är i full gång samtidigt som Sverige har en landskamp och samtidigt som U21-landslaget ska samlas inför U21-EM. Det har ju gjort till exempel med tanke på alla skador, väldigt mycket otur, exempelvis på innebacka, att Erik Hamrén till slut stod utan val i stort sett. Det är inget fel på Marcus Holgersson som är numera spelar för Anorthosis på Cypern, men om vi tittar efter vilka mittbackar han skulle välja Hamrén när de i allsvenskan inte kunde, de i superettan inte kunde och när vare sig norrmännen eller framförallt danskarna kunde släppa spelare, för de spelar också i ligaspel just nu. Ja, då stod han där egentligen utan val, om inte det hade varit för Marcus Holgersson som ju via USA och England och faktiskt några matcher i Helsingborg hamnade på Cypern. Så illa har det faktiskt varit. Många av er där hemma har aldrig varit närmare en plats i landslaget än inför den här landskampen. Alternativet hade varit att spela faktiskt mittfältare eller ytterback som innerback i den här truppen. Nu blev det ju inget spel för Holgersson, har jag väldigt svårt att tänka mig. Den svenska startelvan mot Norge, den fick vi på dagens träning på Ullevål. Det innebär Andreas Isaksson i mål. Högerback Pierre Bengtsson, mittbacka Jonas Olsson tillsammans med Alexander Milosevic och vänsterback är Oskar Wendt. Sen är det 4-4-2 som gäller. Det blir liksom alltid det oavsett vad och hur vi testar med olika formationer. Sebastian Larsson på den ena kanten, Erkan Sengin på den andra, Kim Källström och Albin Ekdal i mitten och längst fram Marcus Berg och Zlatan Ibrahimovic. Jag ska också säga att Isak Kiese Thelin har fortfarande problem med sin häl och har tränat lite lätt bara men kommer inte att spela matchen mot Norge. Han är möjligtvis högaktuell till matchen mot Montenegro som är det viktiga matchen EM-kvalet. Det ska bli intressant att se framförallt två spelare tycker jag. Oskar Wendt som är nu tillbaka efter succéfylld tid i Mönchengladbach på vänsterbacken och Marcus Berg som ju också har gått väldigt bra i Panathinaikos i Grekland tillsammans med Zlatan. Han behöver liksom lyckas där uppe framförallt tillsammans med Zlatan, Marcus Berg. Det känns inte som att de två har klickat superbra när de har spelat tidigare. Så ungefär så är läget i en underlig landskamp, det går inte att komma ifrån. Där Erik Hamrén står med en trupp som inte ens är komplett och där han mer eller mindre knappt får ihop till fullt lag på bänken. Trist och olyckligt att det har blivit så, lite otur också med alla skador. Så ja, det är inte så heller att de på hemmaredaktionen står och skriker efter material nu när det är VM på annat håll och full allsvensk omgång idag. Så matchen, den kommer lite tappad bakom en hel del stolar. Och det är lite svårt att se hur det här svenska landslaget ska gå in med 100% till denna match. När många vet att en hel del spelare här är mest med för att testas. Det kommer in andra lite senare, Erik Johansson till exempel, Isak Kiese Thelin och ytterligare några till en tänkbar startelva. Och krutet måste läggas på Montenegro-matchen. Och för vissa spelare faktiskt på U21-EM som kommer lite senare. Jag återkommer med en rapport ifrån Oslo närmast. Ni hittar det här på fotbollskanalen.se. En
on tour med Johan Andersson, ni vet, den förra Landskrona och Malmö-spelaren som har hamnat i Norge och är fortfarande kvar här.